onsdag den 19 april och vi rullar igång ett nytt avsnitt av Toto-svenskan. Det har varit lugnt på kontoret här idag, Kalle. Det har det kanske. Jag har inte varit här. Det kanske är därför det har varit lugnt. Ja, det är det jag menar. Ja, det har varit otroligt lugnt. Hur mår du? Ja, men bra. Bra. Hur mår chatten? Jag vet, alltså jag blockar alla Malmö. Ja, bra. Bra. Du kommer ha att göra idag. Ja. Det kan jag lova dig. För vi har Josip Ladan på plats. Det har vi. Mår bra. Går det igen? Ja, just det. Ja, jo. Det fortsätter ju onekligen så. Så det är väl bara att hänga med, tänker jag. Så är det verkligen. Vi har också Jocke Harnes på plats för att liksom krydda till det lite extra. Så är det. Vi satsar väl på ett och annat, att jag får ett och annat dödshot i chatten idag, eller vad tror ni? De har nog redan rullat in. Börjar ticka in. Jag gissar att ett av dem är från August Spångberg, som jag har varit pro just den typen av grejer. Ja, just det. Otrolig verksamhet, han håller på att pyssla med. Framförallt har vi Musko på plats för första gången här i studion. Ja, äntligen. Eller hur? Får man komma in i värmen. Eller hur? Hur mår du? Ja, men jag mår bra, lite stressad. Jag fick ljuga till mig lite på jobbet för att snabba mig hit. Bra, det går ut live där, det vet du. Jag kan stå för det. Jag kan stå det är bra. Det är bra. Det märks också att det är första gången du är på plats med tanke på att du väljer mössa. Ja, jag kom in här. Det är lite varmt redan nu, så här en minut in. Ja, vi har 90 minuter kvar. Ja, men det är plus perfekt. Lite tillägg brukar det kunna bli. Du har bli. Inte sett den här frisyren heller. Nej. Bespara mig. Kan vi få en sån här före efterbild sen? Alla han Brandao på VM. Men du kan ju trösta dig med att även Josip Ladan är här, på tal om frisyrer. Ja, men det har liksom, känns lugnt, va? Ja, där har vi den. Det är ingen fader där inte. Nej, det är ett haveri. Det är nästan som man svaga gener. Ja. Två frisyrer i en. Ja, exakt. Precis som jag har du den naturliga fejden. Den som liksom bara blir fejdad av sig själv. Det är frisyrer som inte riktigt kan bestämma sig för vad de är. Nej. Hörrni, vi ska prata om Halmstads match mot Djurgården. Djurgården möter dem. De vann med 2-0. Vi ska ringa upp Erik Ahlstrand. Mm. Jävligt kul. Ja, jättekul. Jättekul. Jag har mycket grejer jag vill prata med honom om. Ja, bra. Det ska du få göra. Bra timing i bokningarna att både Erik Ahlstrand och vår andra gäst Arnor Sigurdsson båda är med i veckans lag. Just det. Det blir lilla samtalet till Arnor Sigurdsson också som ju mår bra. Toppade serien fram till 21 måndag. Ja. Då gick Malmö om. Men ändå en bra start från både Arnor och från IFK Norrköping. Vi ska såklart prata om klassikermötet också. Blåvitt mot Malmö och lite saker som har hänt runt det. Till att börja med så tänkte jag bolla upp Jakob Ondrejka. Klar för Royal Antwerpen, va? Stämmer bra. Verkar bli en ganska bra sudd också, trots kort kontrakt. Ja, det har väl varit en sån här evighetsdiskussion kring Ondrejka. Ska det bli Belgien? Ska det bli Holland? Ska det bli fan och hans moster? Men att det skulle bli en utlandsflytt var det inget snack om. Det är väl mer bara var han skulle hamna. Jag vet inte. Antwerpen, Belgien, svenskar med track record där är väl inte super hög. Alltså spontant nivå. Tänker man att han tar fel i T-korsningen ifall det fanns Holland på bordet. Ja, lite alltså så. Då går man ju snarare till Holland än till Belgien. Det är väldigt få som har lyckats i Belgien. Precis. Sen är det ju beroende på vad som låg på bordet också. Om det var den liksom klassiska svenskkolonin Heerenveen eller om det var AZ som såg Ondrejka som någon form av ersättare till Jesper Karlsson som inte gör många fler minuter i den holländska ligan efter den här säsongen. Men är det inte lite konstigt med de här liksom, att man gör färdigt nu och står med tröjan och presenteras och så har du bara då ett par månader kvar i Elfsborg också. Det sånt väl känns alltid skevar alltid. Gör inte det? Alltså jag kan köpa ifall kontraktet hade gått ut i sommar. Då är man ju faktiskt fri att förhandla med vem man vill och hit och dit. Jag håller med dig om att det är märkligt att Elfsborg gör klart affären redan nu. Men då är det väl att man är så jävla sugen på, alltså man är väl skraj att tänk om man skadar sig. Ja. Då försvinner det här budet så vi kan inte be dem att vänta utan vi måste krita på här och nu. Ja, jag vet inte men jag håller med dig. Lite skevar bara tycker jag. Men också som spelare, det är ju konstigt. Man har flera matcher kvar och så bara okej, jag har fått mitt första proffskontrakt. Det väntar om några veckor, det ska bli så jävla kul men jag har tre matcher kvar. Jag kommer inte gå för fullt kanske. Alltså som supporter vill man ju att de ska gå fullt hela tiden. Fuska lite i motlägen där. Ja, exakt. Kanske. Men sen är ju också Elfsborg antingen att de börjar fasa in ersättare redan nu eller att man börjar sondera marknaden så att man vet att man har det klart, får betalt och sen kan agera utifrån det där. Andreasson är ju inte, det är inte ens första eller sista deal heller så det finns nog en ganska tydlig tanke med sen var det ju lägligt då.
att han gör två mål, en assist, och så kom lilla skadan. Mm. Så att nu är ju han liksom klar. Mm. Nu kan ju han bara gå och känna efter någon månad där. Men har inte han också en sån här hyschningsturné, avskedsturné med hyschningar kvar här nu? Jo. Det ska bli intressant att se om han tar den med sig. Ja. Eller om han känner att liksom, nu har det lite läskigt i lite större ligor, mot lite större motstånd. Mm. Eller om han fortsätter köra hyschet. Ja, på tal om Belgien och hyschningar och moves, vad var det? Var det Standard Liège mot något lag som jag inte har namnet på nu, när de kastar, alltså de facto kastar in råttor. Döda råttor. Döda rödmålade råttor. Ja, på läktarna. Så där att, ligger vi lä. Får man ju testa, kan ju Ondrejka testa om han vill hyscha och kanske få en råtta i huvudet. Vem vet? Borde man spontant köra på Friends också? jo, det är... Kasta råttor. Kom och testa. Kom och testa. Just. Ja, vi får väl se hur det går för Ondrejka, men det blir ju intressant att följa honom i Elfsborg. För att situationen är ju där, som Jocke är inne på, att det blir... Alltså, hur tar Elfsborg-supportarna det? Tycker de att han ska bänkas nu? Han har ju en riktig sån gnällskandal i sig också. Visst fan har han det? Ja. Sikta på att ringa Ondrejka inom kort och fråga om han tar med sig målgesten och hur han känner inför att liksom spela fast han är klar för en annan klubb och såna grejer. Riktigt fint att Ondrejka så får göra debut i Tuttosvenskan samma vecka som han schappar. Tack för visat intresse. Vi kommer inte ringa dig förrän du är tillbaka igen. Inte om fem år. Det är ju klass Belgien. Han är ju tillbaka om två. Ja, exakt. Mm. Ett och ett halvt max. En annan grej som inte berör era klubbar men som ändå blev en snackis igår och där kanske jag njöt allra mest. Det var ju att vi har Allsvenskans första riktiga kvartssamtal, va? Mm. Årsta IP. Mm. Där var supporten nere för att säga ett och annat. Ett fint samtal enligt Mikkelsen. August Mikkelsen, ja. Nej, exakt. Det var fint. Han tyckte det var lägligt och bra och konstruktivt och hela den grejen. Vad tror ni att det där hjälper? Jag är ju ett fan av kvartssamtal. Ja, det är jag gillar dem. Ja. Sen, men tror du de hjälper? Ja, jag tror. Alltså, så här, med Bayerns start. Alltså, det är långt ifrån... kris och panik och kaos. Det finns ju klubbar, Lex, AIK, som har börjat sämre och haft mer strul kring liksom allting. Kan vandra ännu längre. Ja, kan ner till västkusten också. Då ligger vi ändå inte sist. Nej, men det är väl någon form av, liksom, kan man kalla det veckaklocka eller någon, liksom, något halvuppvaknande från alla. Sen är det ju också så här, vad anser man vara kvartssamtal? Är det att gå in i mittcirkeln och prata ut lite, eller är det att göra som AIK och lägga banderoller på sista träningen innan derbyt? Eller är det att stå och skrika efter match om man har torskat eller sådana saker? Så att det finns ju nyanser Peking, i det, alltså, det ska bli intressant att se om det fortsätter gå dåligt för Bayern om de slår Peking 2022. Mm. Som ju hade någonstans, alltså det måste vara tvåsiffrigt antal slutsignals kvartssamtal. Mm. Var efter Norling fick ju gå fram varje match. Hur liksom, ofta som helst. Ah, ja. Det var otroligt. Fan, man vet att Magnus Haglund inte har ett kvartssamtal i sig. Han säger fuck this shit. Går rakt ut. Sätter sig och surar i målgården. Typ. Käften på er. Så här, alltså, ni kan ingenting. Och så bara går han rakt ut. Nej, men det beror ju också såklart alltid på hur det är ett sånt här. Alltså, ett samtal kan ju vara ett samtal. Det som blir dåligt är ju när man låter media rapportera det som ett kvartssamtal. Att de kliver in på planen. Är det för att man vill hänga ut den? Eller det är det lite granna, eller ja, för laget så, och klubben skulle, så borde man ju kanske ta en lite mer diskret filter på. Men... Och det finns ju möjligheten att göra. Alltså, alla våra klubbar har SLO-er som man kan prata med, och jag är helt övertygad om att supportergrupper i alla de större klubbarna har möjligheten att via sin SLO, att liksom, kan vi få sitta ner med truppen? Jag såg att Bayern hade ju någon dragning inför säsongen tillsammans med Bayern-fans till exempel, när de fick liksom träffa truppen och prata. Sen valde man ju att skicka ut videos och så från det. Men det går ju såklart att ta den vägen du pratar om, Jocke, lite mer diskret. Det här känns ju som att man vill signalera någonting utåt också. För det kan ju räcka med att någon står med typ en Hackett-piké vid träningen för att media ska börja spekulera om att det är huliganer som är där och ska göra. Alltså, man behöver inte ge dem det heller, men den verksamheten... Som de skötte där, det har jag ingen riktig koll på. Så det kanske man inte ska uttala sig. Nej, det kanske man inte ska. Heder och ära dock till de AIK-supportrar som var snabba med att klippa in Kristoffer Nordfeldt. Ja, det var riktigt roligt. Det var faktiskt kul. Och det gick fort också. Mm. Nyheten, han var ute i 2 minuter. Sen kom det liksom 10 stycken. Och där står Nordfeldt och tjuvlyssnar. Ja. Lite salt i de såren. Håller lite koll, så att säga. Ja. Någon sprutar vatten och liksom går ifrån osportsligt. Och hela vi tar med oss i alla fall att Allsvenskans första riktiga kvartssamtal är avklarat. Mm.
Får vi se vilka nästa blir. Är det Blåvitt på tur kanske? Eller, nej, jag går nästan för långt för det. Tror jag inte. De har liksom, vad ska de kräva? Ja, och sen, vem ska de prata med? Ja. Vi är bara tränare. Får vi prata med sportchef? Ja, vi är ingen sportchef. Jag ser fram emot alla de här Bajen-kontorna på Twitter nu som kommer så här. Nu sitter de bara och snackar om det är Bajen uppe där. Så där. Ja, men de har fan, liksom, hej, det hände liksom. Ja, det är viktigt för att det hände. Nej. Vi måste liksom prata om saker och ting som händer. Vi ska ta det även när det kommer i BP. Absolut. Men då är det, absolut. Då är det liksom actual kvartsantal på gymnasieskolan. Föräldrar. Ja, gud ja. Liksom, det så kallade föräldrarådet. Ja. Precis. Så, precis så. Lite annan typ av råd som var på Årsta än föräldrarådet. Ja, gissar jag. Runar och Carola i ett kvartsantal. Ja, med Olof Mellberg. Och Engelen kliver in. Jesper Husfeldt är med där också. Han jobbar ju i klubben. Kommer Tutto, svenska bekantingen Peter Appelqvist och filmar givetvis. Det här låter ju som en podd alltså. Ja, det gör det. Kvartsamtalet. Ja. Går från klubb till klubb. Ja. Hur ser era kvartsamtal ut här? Ja. Alltså, det finns säkert någon då som vill göra det. Hade haft någonting. Hörrni, även om du kanske inte är så jättesugen på det, Jocke, så tänkte jag att vi ska röra oss till klassikermötet på Gamla Ullevi. Jag vill be om ursäkt redan nu till alla som tänkte att vi skulle prata väldigt mycket om det andra måndagsmatchen, nämligen Varberg-Sirius. Ni får vänta till fredag, för då kommer Bernevall hit. Då ska vi prata lite mer om kryssgänget Sirius. Jag trodde att det var någon sorts ironi. Alla ni som har väntat på det här liksom. Det var kanske en dos ironi kan inte också. Ja, det är många, jag ska inte pissa på dem. Nej, framförallt inte när vi ligger där vi ligger i tabellen. Nej, för då får du den tillbaks omgående utav obesegrade Sirius. Japp. Skit i det, mer om det på fredag. På fredag kommer också Freddy Arnesson. Jag vet att många vill prata om Djurgården, att de går kast och att han ska få svara. Och vi vill se Freddy må lite dåligt för en gångs skull. Ni får vänta till fredag. Och nu en snabb pudling bara också, för att det var vi pratade som Henrik Jensen i Kalmar FF. Ja, han kommer också fredag. Kommer också fredag, så att de kan vara lugna nere i det småländska folk slottet. Har också liv. Saker och ting händer. Man får planera om och flytta och grejer. Nu ska vi prata om Blåvitt. Jag måste brasklappa också. Det är fjärde gången jag på att vi ska prata om Blåvitt. Jo, men du kommer ju annars få pudla på fredag. För Freddy kommer ju hitta ett sätt att inte må skit. Såklart. Freddy är också den enda man liksom förstår det. Ja, man köper det. Det är inga problem. Men hur mår jag, undrar du? Ja, det är hela jävla Toto-svenskans följe undrar. Mm. Hur fan mår du? Nej, men vad fan. Det går inte att snacka bort tre förluster på tre matcher, noll gjorda mål. Det går inte att snacka bort. Nej. Såklart. Sen så tycker jag väl att den här nu är krisen total som började vevas i Göteborgs medier efter att vi förlorade med 1-0 mot Malmö. Alltså, det är inte den matchen som gör att det är kris i så fall. För det är ju alltså att förlora med en balja mot Malmö, det händer. Det har vi gjort förut, även när vi var... Av de här tre första matcherna så är det inte den ni ska egentligen ta tre poäng i. Vi ska vinna mot Värnamo, för i den matchen skapar vi tillräckligt för att göra det. Sen så blir det ju parodi med självmålet och hela den här grejen. Missade straffar. Rakt igenom. Och diverse så att säga, skumma aktioner i Kalmar. Det är inte den här sista matchen. Egentligen... så gör inte den varken till eller från för läget egentligen. Men när man känner efter så känns det fan inte så. Och det här är ju en bransch som styrs av känslor, va? Som Micke Stahre hade sagt. Ja, exakt. Och I TV. Ja, i TV. Förut gjorde han det i poddar. Nu gör han det i TV. Yep. Resultat präglar tanken och hela den här liksom, ja, grejen. Men jag håller ju med om att säga, titta, jag har sett Blåvitts alla tre första matcher. Går ju faktiskt att argumentera för att det här är den bästa matchen ni gör. Ja, men det är lite så som vi ändå försökt tänka. Vi släppte ett BB-avsnitt direkt efter matchen. Sällan bra. Ja, men alltså att göra det på slutsignal. Vi tyckte att det blev det. Vi var så här, okej. Det här var inte så kul, men det var inte så jävla dåligt heller. Och jag har på något sätt försökt identifiera någon sorts ground zero för året. Och det skulle jag säga att det är när vi blir fullkomligt manglade av Peking i kuppen med 4-0. Där är vi så jävla dåliga. Och efter det så har man... tagit åtgärder, uppenbarligen. Det kan ju alla som har ögon se. Och efter det så har de liksom fått börja bygga upp det igen. Såklart med samma beståndsdelar. Det hade ju varit sjukt om
William och Alex hade börjat hoppa in och köra någon sorts liksom, 3-4-3 med falsk nia plötsligt. Liksom. Det hade sannolikt blivit ännu sämre. Ja, så att de har ju försökt göra det de kan. Och alltså, det blir ju inte någon Ballon d'Or där heller om nu tränare får det. Vad får tränare? Finns det någon trend? Bra fråga. I Italien så får de ju någon form av Panchina d'Oro. Men det finns väl någon form av tränarpris också. Är det en sån här kaka man äter på julafton? Typ, alltså. Det är ungefär liknande. Men så här. Men jag tycker ändå att de har gjort ett helt okej jobb i att rätta upp saker och ting. Sen så är det ju inte hela vägen. Det ser ju alla. Men fan, det är liksom ingen skugga på dem heller. Utan de har haft ett par veckor på sig och laga en båt som liksom, det flöt vatten ur varenda jävla bräda. Och nu så alltså, den tar sig fram på havet sen då, båten. Ja, och så här, tittar man på matchens inledande 10-15 minuter så är det ju ett Blåvitt som vid ett flertal tillfällen sårar Malmö ganska rejält, skapar faktiskt ett par liksom, kanske inte 100%iga men liksom tillräckliga för att kanske få utdelning åtminstone hade kunnat bli mål definitivt. Så att det finns ju någonting där, men det är ju tydligt också att det är ett lag som mår, alltså summerar man inte bara den här matchen utan slår ihop den med de senaste veckorna, inte bara inledningen av allsvenskan, det, man ser ju så jävla tydligt att spelare tror inte på det, mår inte bra, alltså man kommer till det men inte hela vägen fram. Norlin skyfflar iväg bollen, men han har inte självförtroende att placera in den med en bredsida för att de är inte där mentalt. Nej, alltså, och så det du säger är ju också en stor del av det, om man ska säga det rent taktiskt och matchplansmässigt. Det att man fortfarande är kvar i det här, vi ska börja med en jävla energi, det har vi gjort i 2 år här nu. Och när den energin liksom däckar av, som vi vet att den gör, då finns det inte jättemycket mer, utan det känns som att man satsar allting på ett kort i början. Och håller inte det så då blir man liksom, jaha, vad fan ska vi göra nu? Exakt så är det ju inte heller, men det är känslan. Ja, det var en copy-paste från både Malmö och Blåvitt, alltså jämfört med omgång 2. Alltså att de börjar på precis samma sätt. Malmö börjar riktigt, riktigt uselt och det är felpositionerat och det är alldeles för breda avstånd och det är nästan lite stressat och jag vet inte vad det är det kommer ifrån eller hur det blir så. Mot både BP och Blåvitt att det är liksom, oho! Lite så här, att man inte har kommit in ordentligt. Och Blåvitt som Jocke är inne på börjar bra. Och just liksom den övergången för alla som är på Gamla Ullevi och alla som ser matchen vet att när 20 minuters gränsen är passerad och Blåvitt inte har gjort någonting, då är det över. Alltså det är slut, det finns ingenting. Det kan bli en fast situation, det kan bli en liksom hörna, frispark. Lite slumpchanser. Ja, kommer sådär. Men alltså den etablerade spelidén eller liksom det här att det finns någon form av organisation, det är bara liksom, de orkar inte mer än 20 minuter. Man har det inte i sig, oavsett om det är dåligt självförtroende. Eller så här, man hade nog orkat om man hade fått utdelning under de där första 20. Och då hade man fått mål, gener, energi andra och publiken börjar tro. Istället blir det ju motsatta. Liksom, att Malmö är ju mål på sitt första liksom spel man har i på offensiv. Inte riktigt så, men mer eller mindre. Ja, men kombinera sig fram där då. Och det, där synas ju också en annan av Blåvitts liksom stora brister, alltså det låga försvarsspelet. AC lyckas alltså med en yttersida spela bort 3 man. Och där står och Anton Tinneholm i någon liksom 10-position. Och såklart Sören Rex visste man ju liksom sedan 3 år tillbaka att han skulle stå där idag och det skulle bli poäng. Det är inga konstigheter. Och sen är det liksom en tap-in. Sen har Malmö tillräckligt om man tittar över 90 minuter. Det ska ju kunna bli 2-3-0 om man bara inte liksom skifflar alla avslut rakt på benen. Jag tycker inte heller att det är så jävla klockrena målchanser i för sig. Alltså det är inte så att man sitter med dunderpuls heller. Nej, men det är liksom det är så här. Malmö. Det är väl liknande med Blåvitts chanser i inledningen tycker jag. Så här, det hade kunnat bli mål, absolut. Men så här, det är väl också så här. Malmö kan ju tillåta sig själv att inte ha den skärpan. För att det ska väldigt mycket till för att vi ska få in en kvittering. Så är det ju sanningen. Liksom. Jag förstår resonemanget. Jag tycker att alltså så här, man märker att AC alltså så, springer och härjar runt och har sig. Och gör liksom bidrar i det offensiva och är liksom gamla goda AC som man är van vid att se honom. Men det tynger också honom, det är uppenbart. Det tynger att han inte gör poängen. Att han inte gör mål eller att han inte bidrar med den här raka assisten.
Utan han är med liksom i hockeyassist-sammanhangen i varje gång det blir mål eller i uppspelsfas eller sådana saker. Så att, och då när han kom till avslutslägen, det är skott rakt på mål. Det är, alltså, jag tror inte Benningsson får sträcka ut mer än, ordentligt mer än en gång. Och det är väl ur en... Bra placerad. Men det är när Tahali viker in liksom och skjuter på chans från en ganska snäv vinkel som han får liksom sträcka ut ordentligt. Annars är det... Är det liksom uppbyggnadsmässigt och chansmässigt ska man kunna göra något mål till, men kvaliteten, som du säger kanske, om det är att man tillåter sig själv att inte vara superklinisk i de lägena, jag vet inte det. Ja, kanske. Och dessutom så, alltså, om vi tar Malmö-perspektivet, än så länge så är det ju rätt tydligt att det är bara en spelare i den där offensiva trion som har hittat formen, Isak Kisetelin, som gör, han har gjort alla Malmös mål än så länge i Allsvenskan, och de andra, det hattas runt, och nu var det Sören Räck som startade, Ta fick bänken, Sebbe Nanasi har suttit på bänken. Alltså Vecchia har inte kommit in i det, så det är tydligt än så länge att det är en spelare man är tydligt beroende av runt honom i offensiven, så letar Rydström fortfarande efter att, och det är ingen av dem som riktigt tar honom, chansen. Honom låter vi stå ren i boxen typ, att snett in ett bakåt cutback. Liksom. Ja, det är inte så jävla bra. Rimligt. Men så här, den som faktiskt har gjort det bäst hittills, det är ju typ Sören i den här matchen. Ja, han lever ju för den här matchen. Ja, exakt. Och man visste liksom... Och därför blir det så jävla svårvärderat. Nu är det Peking hemma. Ska Taha och Vecchia sitta på bänken då? Eller jag förstår poängen. Och det finns absolut en poäng. För det, han har ju uppenbart letat Rydström på den positionen. Vad är mest effektivt? Vad funkar bäst? Hur hittar man bäst synken mellan den som spelar på den positionen, oavsett om det är Rex eller Nanasi eller Taha, eller vem det nu än är, och synken med Isak? För att Isak och AC har den synken. Peña och AC har sin synk. Hugo där bak, liksom allt klaffar. Mittbackspelet, nu är ju Lasse Nielsen vad han är, men hade inte varit för Derek Cornelius, gud vet hur det hade kunnat sluta i andra sammanhang. Men att alla andra beståndsdelar är på plats. Det är bara den positionen som behöver liksom sättas, etableras och hitta synken med de andra. Sen kommer det bara, om vi pratar om i andra sammanhang, Malmö spelar i tvåans växel och har 9 poäng av 9 möjliga. Vad kan det då bli om man går upp i 3-4, kanske till med 5? Och jag menar, Lasse Nielsen, problemet har man ju redan löst med tanke på att Ponne är signad. Exakt. För att än så länge har det varit tydligt. BP gjorde det, Blåvitt gjorde det 3-4 gånger redan i inledningen av matchen. Skrämde slag på Kahn. Ja, men lag har ju hittat sätt att såra Malmö, och det är att sätta den över Lasse Nielsen. Och då var det Gustav Norlin som tog de här blindsidelöpningarna. Ja. Det finns ju farligare spelare i serien också. Det gör det. Och det här blir väl då ordentligt, alltså Blåvitt klassiker möte och allting, det är ju en annan typ av anspänning och en utmaning liksom, annat än det sportsliga bara. Peking med den formen och med den, alltså framförallt Sigurdsson, Malmö borta, de kommer ju fulladdade med självförtroende, och det blir en riktig liksom första kraftmätningen för MFF hittills den här säsongen på det sättet. Alltså en motståndare som spelmässigt håller nivån, så liksom på Malmös nivå, och som i perioder till och med kan vara ganska mycket bättre om de får allt att klaffa. Så jag vet inte. Jag ska dra slutsatser och liksom 1-0 mot IFK Göteborg eller 2-1 mot BP. Ja, de går ju rent, men det finns mycket, mycket mer att hämta. Ja, fan, det har varit stolp in också, det har det. Ja, men vad fan, äntligen. Det var ett helt år av stolp ut. Ja, och så här, hej, det går inte att blunda för. Alltså, hade det varit ett resultat av de här tre där Malmö får det lite med sig, typ BP-matchen, fair enough, skrik stolpe in då. Men när det är tre raka, man gör sina mål, man vänder på underläget till seger, man håller nollan både på bortaplan och på hemmaplan. Jag sitter ju snarare i Josips båt här, att så här, alla fattade någonstans att det kommer ta tid för Rydström att få det här som han vill göra att sitta. Vad händer när Vecchia och Tahali och gubbarna faktiskt börjar... Ja, men hitta det som man eftersöker. Så att jag tror snarare att man ska vara skraj för Malmös säsong än att tro att det kommer svänga åt det andra hållet. Även om man säkerligen kommer vara det lider här, åka på någon form av plump. För det kan inte fortsätta. Alltså, fortsätter Malmö på den här tvåans växel och fortsätter de här ytterzonspelarna att inte göra poäng, det är klart att det kommer göra ett poängtapp. Kisetelin kommer inte göra 35 mål den här säsongen. Och drar ju på sig liksom varningar ganska titt som tätt. Det är ju, vad var det? Att Blåvitt klarar sig i första halvlek utan ett enda gult kort med den mittfältsbesättningen säger också en hel del om allting annat. Hur bra man kom in i huvudet på Malmö-spelarna framförallt, men också vad man efter 8 minuter väljer att sätta domarnivån. Så
ja, nu blev det ju vad det blev, men att de här onödiga korten, och Malmö har ju det i sig. Att, du menar, liksom, han förstod inte danska klitter, menar du, eller? Han är väl från Helsingborg, så jag antar att han fattar danska. Men kanske just därför då. Jag tänkte, jag har en dålig och bra sak att säga om Malmö. Alltså, jag var ju börja med den bra, avsluta med den dåliga, det blir kul. Nej, nu var vi ändå inne på det här. Alltså, och det ska jag säga, det är verkligen inte något mot AC. För att han tar alla chanser han kan för att påverka matchen dit han ska. Och det ska han göra. Men att han får springa liksom och skrika varenda domare i ansiktet från 2 centimeter i varenda situation där det överhuvudtaget liksom finns något att känna. Alltså det... Fortsätter det så här så kommer ju eventuellt det avgöra allsvenskan. Alla vet ju att det är klart, så. Skärp dig nu, stretch. Det jag däremot också kan störa mig på något så otroligt med AC, det är ju liksom, alltså, macho-uppsynen, men också stor filmare. Det går liksom inte ihop. Nej, visst. Den här Sebastian Larsson-grejen som du är inne på, att skrika domar i ansiktet. Gör det då, men då får du också vara den här tärgen du liksom utstrålar. Nej, men jag, dig för att vara. Don't mistake me, jag tycker att han gör rätt. Jag hade önskat att vi fick ett sånt frikort också. Men nu är det han som har den liksom blåa flaggan som han får slå och springa runt med och ställa sin bil vad fan han vill. Det är ju så sjukt när man ser det. Var det där bra eller dåliga? Jag kan inte riktigt. Jag förstår inte. Nej, det var ju det dåliga. Det jag kommer få skit i mina mentions för, och det jag inte kommer få skit. Nu kommer nämligen när jag gör det, så kommer någon skicka en bild på AC till mig. Så här. Haha, jag bara, ja, det är han. Han ser ut så liksom. Det är som hån är det inte 2+ ens, alltså. Nej, det är inte. Men det, jag får också krädda det som kräddas bör. Jag tycker det var en snygg variant. Jag vet inte om så här, det är både kritik och grädde i den. Det var en snygg så att säga banderoll eller vad man ska kalla det. Hängflagga kan man säga. Hängflagga, ja. Tänker du på maratontabellen? Ja, precis. Ja. Och för det första, men först när jag såg den så bara, ja fan, vi är ändå 2. Sammanfattar om man inte har gjort mål i år så är det, en vinst, alltså. Det är ändå en bra det är fan schysst, gubbar. Nej, men sen så hade de ju en till som de skickade ner efter att segern var bärgad, då liksom det fanns 3 poäng till som skilde lagen. Snyggt, det var ingen som såg det på plats. Nej, såklart, det är ju minitext. Ja, men det var ändå lite well played. Stylish får jag säga då. Det håller jag med om, jag garvade. Sen fick jag ju också, jag började ju tänka ett steg längre. Undra hur många gånger supportergrupper har målat banderoller som är liksom tänkt så att om vi vinner så ska vi dra upp den här på slutsignal. AIK hade ju den här 99 problems but Deef ain't one när vi hade sparkat Alm och Norling kom bara dagen innan derbyt. Den hade ju inte dragits upp om AIK torska. Nej. Alltså undra hur många grupper som många har liksom tagit många med oss och bara fuck 1-1. Ja. Skit i den. Ja, då spolar vi den. Det är flera vad man tror. Men det här var ju smart, för där kan ju Malmö åtminstone, de vet ju om att vi kommer kunna använda den första. Mm. För vi har en tabell innan matchen har spelats. Så vi kommer i alla fall få in 1 hån. Nu blev det full pot. Då man också kör den mot Norrköping istället. Ja, men det gör ingenting. Kryssa över Göteborg. Ja, exakt. Klassiker möteskrig. Men AIK är på väg om med det i maratontabellen, så du får se upp. Jo. Akta dig. Men topp 3 är också bra. Inte med någon väldig fart ändå, eller? Nej, men en ganska. Vi kommer nog, jag tror vi kan gå om den här säsongen ifall ni fortsätter som ni gör. Ja, då fortsätter vi. Fan, då går till och med vi om. kommer bollklubben från Halmstad seglar om också. Ja, nej, men om man ska vara seriös då, liksom, så som jag känner det, så är det är inte någon kris i laget i IFK Göteborg nu. Däremot så alltså, om man inte vet, om man bara tittar utifrån, så ser det såklart ut som att det är kris i klubben. Ja. Jag tror att de kommer hitta bra lösningar på de positionerna som saknas. Och då tycker jag inte att det är kris längre. Men hej, just nu så kan man väl säga att det ser inte bra ut. Så är det inte problemet ganska jävla röra? Ja, men är det inte problemet rätt tydligt att så här, Blåvitt som lag, spelarna, gruppen, åkte ju ner i någon form av hål efter det här Svenska cupen-gruppspelet. Jo. Det man hade behövt var en ny röst som kan komma och dra ur dem ur det där hålet. Det har tyvärr röst. Inte liksom samma röst, fast på liksom all respekt till den tränarduon som är där nu. Men vi har pratat om det tidigare. Mm. De har inte pondusen, auran, auktoriteten, trovärdigheten
att få den där gruppen att faktiskt lyfta. Nej, utan de är kvar lite grann i samma skit. Liksom. Nej, men så på kort sikt så hade det ju varit bra att bara ta in en person med aura och med liksom tryck i personligheten. Nästan vem som helst. Typ. På kort sikt. Men fan, så som det blev nu så håller jag ändå fast med så här. Så länge vi klarar oss från kval i år så är det bättre att det tar tid och att det blir en tränare på lång sikt så att säga. Och det kan ni alla hålla med och skriva under på här. Men när man, ja, men sen vet man också hur det är. Alltså, när man står, inleder man med noll gjorda, alltså noll poäng. Det kan gå snabbt. Alltså. Någonstans finns ju panikknappen. Exakt. Så är det också. Och så Billborn och Jocke Björklund på läktaren också. Tillsammans med Jörgen Lennarsson. Alltså, där satt också Thomas Berntsen, sportchef i Salzburg, ja, som ryktas vara på gång till AIK. Mm. Alltså jag känner väl ändå så att om det nu är så att det finns någon som helst skarp diskussion däremellan så kan de väl inte gå och sätta sig på läktaren i min bok finns det ju bara, det finns ju två alternativ här och ingenting annat. Antingen så är det jävligt klart nära, eller så är det absolut överhuvudtaget inte aktuellt. Nej, men det är väl ändå för dumt att göra det om de skulle föra diskussioner. Ja, det kanske vi gör. Alltså, vi åker och kollar lite. Det är antingen eller. Det är inte så jävla snyggt mot Sarpsborg heller i så fall. Nej, det är det definitivt inte. Och vad Jörgen Lennartsson gör i det gänget, det vet jag inte riktigt. Tugga tuggummi mår gott. Gåshud om det blir joggad dock. Ja, fast det blir det inte. Är det panikknappen? Nej. Jag ser mest bara fram emot rubrikerna i Göteborgs media. Det klassiska kvällstidningsrubriken. Klart i natt. IFK mot Gais i allsvenskt kval. Varför skulle det bli klart i natt? Nej, men det är klart i natt för att det blev det var Gais sent och förlängning. Klart i natt. Det är bara ett bra kvällstidning. Liten tankevurpa. Nej. Klart i natt. Det hade varit bättre med rubrik chocken. Eller bara just nu. Det skulle vara om man spelar någon match på Tele2 med taket kvar och det eldades på. Ja, precis. Sant. Nej, men det hade väl varit något. Nej, men kul med lite blå reggskyltar och tillstånd för AC att bete sig lite hur som helst. Det är, ja, men det är också ett fokus. Domarna får ju vakna där nu liksom, så inte han får hålla på så hela serien. Jag tror vi får vänja oss. Hörrni, vi ska snart ringa till Erik Ahlstrand. Innan vi gör det så tänkte jag börja med dig, Musko. Men hur tänkte du när det presenterades att Micke Stare skulle stå i studion som nyss har blivit sparkad? Det var ju ändå en grej. Ja, men alltså för mig, Micke Stare efteråt, på riktigt. Han gör, alltså han, jag vet, han känns lite som en, du vet när man träffar sitt ex och så ska man vara lite häftig med sina nya tjejkompisar. Och jag tror att... Det känns som att du har erfarenhet här av just det. Ganska mycket. Ja. Framförallt ex, Micke Stare är ju mitt ex. Okay. Ja. Nej, men just när han står i studion, jag får inte riktigt ihop det. Jag tycker det är lite jobbigt att en före detta tränare då ska stå och prata om sitt lag som han själv då har tagit med ner i skiten. Eller? Alltså det, apropå ex, så är det ju verkligen arkiv-ex. När han står och intervjuar Emil Salomonsson. Och så här, vad sa ni om det? Det måste bli totalt tilt i huvudet på Emil. Ja, det är en märklig situation. Och att han står och pratar om IFK Göteborgs självbild som han själv har varit med och satt i det här programmet rent. Alltså det är så jävla konstigt. Ja, jag tycker också det är jätte... Jag kunde typ inte lyssna på det för jag bara, vad fan gör han där och pratar om Göteborg? Ja, nej, jag tyckte bara det var jättekonstigt. Jag tyckte det var otroligt uppfriskande och ganska unikt grepp för svensk fotboll. Alltså så här, det här hade aldrig varit en diskussion för bara liksom 2-3 år sedan. Tänk dig att Milos hade stått där en månad efter att han fick gå från Malmö. Det hade varit så jävla konstigt. Ja, för Malmö-supportarna, ja. Nej, men så här, alltså, det går ju att se det ur två perspektiv såklart. Discoverys perspektiv, fan. Solklart, in med honom för fan, in med honom och varenda dag och låt honom såga Blåvitt. Micke Stare. Eller hylla, hade de vunnit så hade han ju berömt dem. Ja, men från Mickes perspektiv så tycker jag att det blir fan med för konstigt. Han måste kunna, alltså han är ju också en tränare som väldigt mycket spelar på supportrars känslor, på att han brinner för klubben och hela den grejen. Och då blir det respektlöst när han står och liksom pratar om IFK Göteborgs självbild. Alltså, han ska inte vara där då. Han måste då säga till, okej, jag fattar, men just Blåvitts matcher, de kan vi pausa ett halvår.
Det hade väl varit det enda raka. Ja, väl, ja, och det ska ju, och det ska ju i sådana fall komma från Stare själv. Ja, såklart. För såklart, att som du var inne på, alltså Discovery tycker jag agerar helt rätt. Att så här, helt plötsligt så blev den där studion väldigt mycket mer intressant för att han fick gå för ett par veckor sedan. Är det någon av alla deras experter som har god insyn i klubben, kan spelarna, vet vad de har tränat på, så är det ju han. Han känner dessutom de assisterande tränarna som han var med och plockade dit. Sen förstår jag att det blir jävligt skevt som IFK Göteborg supporter att se honom stå där. För mig som inte håller på dem så var det ju bara, det var ju väldigt intressant och bra tycker jag. Ja, men för det hade ju nästan kunnat ha ordväxlingen liksom. Ja, Emil, varför går det dåligt? Ja, det kanske, det var ju du som, det är ditt fel. Ja, exakt. Och det hade ju varit uppfriskande. Ja, men någonstans mitt emellan här, alltså både Stare och Discovery och allting. Jag tycker det är bra att alla parter i det här vågar göra det här, för att det har ju varit präglat av liksom så här, vi är ju det är diskursförflyttning, otroligt ord. Diskursförflyttning, att det har varit det här som sagt otänkbart, tabu, kommer inte på fråga för bara några år sedan liksom, att det visar ju också på vilken utveckling den här serien har tagit i allting runt omkring, även utanför planen. Att det är liksom, man vågar göra de här grejerna, man vågar kanske ta de lite mer okonventionella besluten, man vågar ändå sätta både Stare, sig själva, alla spelare, motståndare, resten av serien i den sitsen. Sen såklart, det är väl inte optimalt att det just är Blåvitt för Jockes fall eller för Blåvitt supporter i allmänhet. Men man förstår ju att den är känslig. Ja, den är känslig. Jag tycker det är starkt gjort. Alltså jag tycker det är jävligt kul i det avseendet att man ändå vågar göra den grejen. Finns också en liten doft i att titta på mig. Jag är inte ledsen. Jag förstår ju att den blir, att den smakar illa för Blåvitt supportrar, allra främst när man också förlorar matchen. Ja. Så blir det ju liksom, det blir ju som ett extra litet saltkorn i det såret som redan är öppet och blöder. Det har jag full respekt för. Jag tycker Emil Salomonsson hanterade ju väldigt, väldigt bra i den intervjun, även om han tyckte nog det var konstigt. Vad fan är det som händer? Sebastian Eriksson, där löste väl igenom lite mer. Vad i helvete gör du här, helt ärligt, tyckte väl han. Ja, det var han ganska tydlig med. Ja, typ. Och på tal om vad tydlig, jag vill också vara tydlig med att så fort det går dåligt för Göteborg och Göteborgsupport, alltså det finns inte någon som njuter mer än vad jag gör. Är det så? Så är det. Fortfarande gamla Niklas Alexandersson-taggen. Ja, men nej, det är ännu längre bort. Robban Andersson, 97. Ni kom tillbaka, ni hade köpt dem, vi vann med 6. Är de högst upp på din hatlista? Absolut högst upp. Köpeborg. Ja, okay. Fan, det är ju norra Halmstad. Those were the days. Jag, så Musko njuter just ja, nu? Ja, absolut. Jag njuter mer av att kolla på Göteborg spela än HBK faktiskt. Ja. Men jag vill verkligen säga att jag njuter jättemycket. Men jag tyckte Musko bara kommer inte levande från studion. Han sitter också längst in, så han ska förbi dig när han ska ut. Men jag kände verkligen att det var någonting som hände där och då med Stare. Så att liksom, det var, jag tyckte också, jag vill inte hålla med dig, men jag förstår. Det var konstigt bara. Jättekonstigt. Men intressant. Mer sånt. Ja, jätteintressant. Alltså det är en linje som flyttas lite grann. Jag håller med Josip där, just att det blir liksom lite mer italiensk tv-grej av det. Att man slänger in två stycken stora supportrar från båda hållen och så bara gafflar dem i en studio. Men man kan väl också säga så här, när han ska söka sitt nästa jobb, hade jag suttit och varit liksom, på den anställande sidan då, så bara, så här kan vi inte ha det. Vi kan inte ha någon som, samtidigt som han får lön av IFK Göteborg, står i tv och kommenterar. Alltså det blir dubbel bestraffning. Ja, alltså jag håller med dig om att situationen var moraliskt liksom tveksamt. Ja, men alltså märklig, men också från ett liksom ett utanförperspektiv jävligt intressant. Och lite av att så här ritades det till en ny del utav kartan, som jag tyckte var ganska spännande att leka med. Ny typ av trafikolycka. Nej, det var det du som sa och inte jag. Jag tyckte det var bra och intressant. Det var den studion i år som jag tyckte var liksom mest intressant på förhand. Att så här, det här får jag inte missa. För det här kommer bli bra. Och bara det är ju ett gott betyg. Absolut. Det är som nästa gång man ser Janne och Bojan i samma studio. Missa. Det går fan inte missa. Nej, det är faktiskt valid point. Alltså, valid point. Hörrni, vi ska ringa Erik Ahlstrand. Innan det så kanske det också är ett jävligt bra läge att passa på att berätta att vill man se mer utav Stare, Discovery, sändningarna från Allsvenskan och Superettan, så skaffar man sig själv ett C More-abonnemang, för där kan man nämligen se Allsvenskan och Superettan också. Ikväll är det dessutom Champions League, då är det C More och Telia som gäller, så att se till att skaffa er ett sånt abonnemang prontissimo, så missar ni ingenting. Kan man få in Stare i Bäck också? Kanske.
Och alltså, ikväll när det är CL så är det ju också Watch Along, va? Precis, vi kör Tutto live. Bara ratta in den kan kanalen här på YouTube så kör vi någon gång 20:30-20:45 där någonstans. Men nu ringer vi till Erik Ahlstrand och frågar hur gott han mår efter 2-0 hemma mot Diffen. Man mår gott. Nej, du mår väldigt gott. Hur mår Musko? Kan du inte fråga? Exakt. Nu så. Hallå där, hör oss. Ja, jag hör ni mig? Vi hör dig alldeles strålande. Hur mår du? Gött, det är bara bra själva. Det är toppen. Jag gissar att det har varit ett par härliga dagar för dig här efter 2-0 mot Djurgården. Ja, men det var det. Vi var lediga dagen efter och så gick vi igenom matchen 2 dagar efter och det har varit ett par goda dagar. Du, när man lyssnar från Djurgårdshåll, jag såg ju inte den här matchen i sin helhet, men lyssnar man från Djurgårdshåll så hör man att så här, jo, men vi förtjänade mycket mer och sådär. Vad är eran bild av matchen? Men våran bild och min bild av matchen är väl framförallt att vi har ett ganska solid försvarsspel som det har varit under åren och jag tycker att vi får till det ganska bra och alltså det kändes också på planen som att det var ganska stabilt. Alltså jag tycker Djurgården skapar lite men det är inte jättefarliga chanser. Så att det var ändå rättvis seger? Ja, alltså så här, det gäller att ta vara på sina chanser och det tyckte jag vi gjorde så man får väl säga att de har mer boll än vad vi hade och det är såklart att jag vill att, eller vi också vill att vi ska kunna föra matchen lite mer men Djurgården är ett bra lag och de ska vara med så som guldet så jag tycker ändå vi får vara nöjda och ja, man får väl säga att det är rättvist. Erik, en fråga kring just det här att det är först AIK och sen Djurgården. Vi har pratat i andra sammanhang om Mjällby och Strandvallen och att det ska vara liksom en ointaglig borg och storlag ska komma dit och få tokspö och behöva åka långt hem och sådär. Känns det som att med de här två segrarna i bagaget och här framöver att Örjans Vall ska också upp på den kategorin ganska högt upp att här ska min sanningen komma och tro sig? Men det tycker jag väl man får väl försöka jobba in. Ja, vi snackar själva en del om att när det väl är hemmamatch att det är vår borg. Att, det är inte många lag som ska ha det lätt när de kommer till Örjans Vall och vi ska försöka göra dem en match. Gäller att matcherna där i juli bara. Där det är fint på Tylösand. Det är klart att man vill få det så jobbigt som möjligt för motståndarna att komma till ens hemmaarena och det tror jag de flesta lag också vill. En följdfråga på det då, alltså just Halmstad har ju varit, som Jocke är inne på, associerat med att man, det första man tänker är så här: okej, stå lågt, åka dit, sommarmatch, ha det gött på Lion Bar eller på stranden och sen rulla vidare. Men just den återväxten, vi har pratat om det i andra avsnitt också, att liksom supporterskapet i de mindre klubbarna har ju ökat och allt fler engagerade och yngre som liksom istället för att hålla på något större lag börjar hålla på HBK. Hur har ni spelare märkt av det att det finns ett större intresse kring klubben? Jag märkte det förra säsongen när vi var i Superettan efter när vi åkte ner där efter Allsvenskan att redan första matchen borta mot ÖIS tror jag det var så hade vi ett riktigt bra stöd och sen så säsongen igenom så tyckte jag att supportrarna alltså var gedigna, de kom till varje match liksom speciellt hemmamatchen och vi hade ett bra snitt för att vara i Superettan också och sen nu inledningen de här två matcherna hemma på början så tycker jag bara det nästan blir bättre och bättre att som du säger, man märker av att även vi lite mindre klubbar kan ha bra supportrar också. Så här stolta supportrar som alltså, vågar visa sig vara sin klubbs fans, om man säger så. Mm. Genidrag att åka ur alltså. kan Blåvitt behöva, va? Ja. Alltså, det enda vi har är supportrar. Behöver ännu fler. Men vad känner du om just jag som ändå hållit på HBK hela mitt liv och nu får se att det är så här tänds bengaler och grejer på Örjan. Liksom, hur tänker du som spelare kring den grejen att den också har kommit till Halmstad? Det låter som att vi har precis fått internet. Asfalt kom men, inte för, men det är en annan känsla nu när man är på Örjan. Liksom. Hur mycket snackar ni om det laget och så? Nej, men vi snackar ju lite internt om att fan supportrarna har blivit bättre och bättre. Typ att man verkligen märker av det, att det är bengal och det är lite tyngre röster liksom som sjunger. Man hör det mer och matchen igenom också. Jag tycker för några år sedan och kanske något år innan jag kom upp i A-laget också att man tyckte att klacken var lite sämre än när HBK var alltså i Allsvenskan för, ja, vad blir det?
ja, några år innan det också. För då tyckte jag när man själv gick till matcherna, och då var klacken ganska bra. Men sen så var det en period där som jag upplevde att klacken liksom dippade lite. Men nu känns det som att den är mer på uppgång igen. Och vad tycker du om hymnen då? Den nya hymnen, det har kommit en ny hymn till HBK. Jag sjunger ju tredje versen där. Fick han det sagt? Liksom, vad händer? De spelar bara första två. Ja, det är det värsta. De klipper bort den här spiken. Det finns korv i kiosken. Våfflorna är klara. Alltså. Nej, men hela den här grejen att komma in, liksom, det halsdukar upp och sådär. Det måste ju hjälpa lite grann i alla fall för er som kommer ut på Örjan och möter typ storlagen. Oftast har ju ni större klockar än vad vi har på hemmaplan. Ja. Ja, nej, jag tycker alltså det hjälper jättemycket, och det är bara så här, om man tänker själv när man åker upp till Tele 2 till exempel och ska möta Djurgården, alltså man märker verkligen att alltså supportrarna blir den 12:e spelaren, om man ska säga det så, och det tycker jag, det, alltså det blir bara viktigare för oss hemma att kunna ta hjälp av supportrarna, att de hjälper oss och hejar fram oss under matcherna och så, för jag tror det ger ett stöd som man kanske inte riktigt tänker på, men som är det. Hörde du hur Musko nyss försökte ta åt sig äran av två raka hemmasegrar? Att den tredje versen i hymnen har bidragit till de segrarna. Och det värsta är att du ljuger inte. Nej, jag vet. Det är exakt det. Hur lång är den där jävla hymnen? Ganska lång. Josip. Ja, Erik, jag tänkte på också alltså, återväxten i HBK. Vi har ju varit, eller vi som, eller som när man har följt Halmstad, så har det varit liksom varje år. Alltså man tänker på Simon, eller vad heter han, Simon? Samuel Kron och Emil Tott Wikström, och att det alltid varit liksom per generation så har det kommit upp unga spelare. Du är ju själv en av dem, liksom en akademiprodukt och sådär. Hur jobbar ungdomsverksamheten och liksom det taktiska, om man tänker att Halmstad alltid är ett typiskt liksom haglundskt 4-4-2 försvarsarbete, Ante Johansson som är 69 år gammal och fortsätter eller var liksom bäst i serien och sådär, men jobbar ni liksom, för man, frågan är ju då, det finns ju röda trådar mellan ungdomsverksamheter och A-lag, så att övergången ska bli så lätt som möjligt. Spelar HBKs ungdomslag på andra sätt, eller är det även att man tutar i den nya konstgräsgenerationen att 4-4-2 är den enda vägen till eliten? Nej, men jag, alltså, om jag ska prata för mig själv, när jag har kommit upp från ungdomsleden och så här, spelat U17 och U19 akademin och det, så har det nästan alltid varit 4-4-2 som gäller, och det är, någonstans så känns det som att man jobbar, som du säger, med den röda tråden, att det är så som A-laget spelar, så ska U19 och U17 också spela, och U21 för den delen, så att det ska vara, jag tror det, för det är att det ska vara så enkelt som möjligt för just oss som har kommit upp, att verkligen vänja sig snabbt och kunna komma in i det ganska snabbt. Mm. Du, en grej som har varit en snackis runt HBK nu när ni har åkt lite jojo här, du har ju varit med på den här resan. Förra gången ni var uppe så var det ju en defensiv som var en av seriens bästa. Det var inget snack om att rent defensivt så ska inte det här laget åka ur. Ni hade problem att göra mål framåt. Den här försäsongen och även året i Superettan, hur mycket har ni liksom skiftat fokus i träning och sådär för att bli bättre framåt? Nej, men vi har väl framförallt förra säsongen i Superettan så skiftade vi lite formation, om man säger så. Vi spelade lite mer tia typ istället för det vanliga traditionella 4-4-2 som vi gjorde de två inledande matcherna också. Så där skulle jag säga är det kanske mest anmärkningsvärda. Men sen såklart så har vi pratat om det att vi måste, i alla fall efter den säsongen 2021, att vi måste ju göra fler mål, för man kan inte, alltså oavsett om man försvarar bra och släpper in noll mål, så kan du ju aldrig vinna en fotbollsmatch om du inte gör några mål. Så det är, alltså det är egentligen nästan skitsamma om du släpper in noll mål. Du måste fortfarande kunna göra mål för att man ska komma någonstans och för att kunna vinna matcherna. Och där har ju du varit en nyckel de senaste två matcherna med mål framåt. Jag och många med mig spelar ju fantasy. Noterar att det är Kalmar borta, BP hemma. Mm. Är det läge för folk att börja kika på att byta in Ahlstrand? Jag ska inte sitta här och lova någonting. Får man göra sin egen analys? Lite kan du lova. Lite. Hur många poäng har vi på de kommande två? Det kan vi ändå. 2+1? Ja, nej, men det är väl jag själv kör också, eller spelar också fantasy. Och där kör jag mig själv som kapten hela säsongen. Det är klart att du gör det. Alltså jag gillar ju självförtroende. Du bär ju också tröja 10. Ja, det har jag fått inför den här säsongen. Men hur funkade det? Var det Sven som fixade materialen eller? Ja, han kom till mig
inför den där och frågade mig, för Sedat lämnade inför den här säsongen och det var ju han som hade tian, så kom Sven så mitt i gången där i på början och frågade om jag var intresserad av tian, så sa jag ja, men det är ju klart man skulle vilja ha den. Så sa han bara, ja men det kan jag fixa, typ bara du är schysst mot mig eller lite så typ. En flaska whisky, ett lock. Platta bärs. Nej, det är Cuba-cola rätt av. Vad fick man? Nej, han har fan inte fått något, alltså det är dåligt då. Men jag ska fixa det. Tog tian och bara så här, ses väl. Det här är en klubb man ska supporta när man ska vara liksom bra vän med materialen för att få nummer 10. Ja, det är där på sig gifflar. Ja. Men du, 2+1 här på inledningen ändå, det är inga dåliga siffror. Nej, det är jag faktiskt nöjd med själv. Förstår jag. Men du har ju fått en ny position, alltså ändå nummer 10 på ryggen, ja, och allting. Men nu, som du sa, gick ni tillbaka till 4-4-2 mot Djurgården. Ja. Liksom, hur mycket snackar ni om det innan? För du har ju en lite fri roll ändå under Haglund. Ja. Liksom, hur trivs du i den och vad är er kommunikation? Vad säger Haglund att du får göra? Får du göra precis vad du vill? Eller vad? Nej, inte riktigt. Men vi snackade, som du sa, inför den här matchen att vi behövde kanske täcka till lite mer på kanterna, och så valde vi då att gå över till 4-4-2 då vi får 4 mittfältare istället för 3 som vi har spelat. Och då så pratade jag och Magnus lite om det, och att han sa att i och med att jag har spelat 10 de andra 2 matcherna att du ska inte känna att du alltså fastnat till höger eller så, utan du får gärna röra dig ganska fritt och så, men det är med i försvarsspelet han syftade på, att vi, eller att han ville ha mig till höger. Du, en av era största profiler förlängde ju kontraktet och heter Jobafo. Vad är status på honom, vet du det? Ja, han tränar. Han har tränat hela den här veckan, tror jag. Och försöker nog komma i kanske till nästa 2 veckor max skulle jag nog säga. Jag vet inte, jag har inte pratat med han eller Simon om det, men han är tillbaka i full träning i alla fall. Ah, okej, okay, då så. Ett Halmstad som mår bra. Ja, men också ändå konkurrenskraftigt nu med Valentin har ju inte gjort det dåligt. Nej, liksom. Kasse senast också. Ja, och det är liksom nu, det är inte bara att komma tillbaka och ta den platsen, även om jag har sagt innan säsongen att Baffo kanske är våran MVP för att allting ska funka. Men, funkar rätt bra ändå. Ja, men det är uppenbarligen. En sista fråga, Erik, också. Det här är ju väldigt, väldigt lokalt, men är Bulls uteservering fortfarande mest överskattade i hela Halmstad? Mest överskattade? Uff. Alltså det är väl runt det lilla torg man hänger på sommaren om man inte är ute på Tillesand och Leffes. Men Leffes. Fy fan vad mäktigt. Fan, jag är så född på fel sida av nissan, kan jag säga. Leffes har jag aldrig varit på. Nej, du, jag har spelat på Leffes. Det är klart du har, Jocke. Jajamän. Fortsätt, Erik. Vad säger vi? Vad var mest överskattat? Det var inte Leffes i alla fall. Nej, Leffes är faktiskt, jag tycker det är klass alltså. Men om vi är tillbaka till Bulls, så är det väl typ där man går på sommaren. Halmstad är inte så jävla stort, så att det blir väl någonstans i slutet av kvällen att man hamnar där ändå. Nej, det är så jävla stökigt. De som vet, de vet. Kan inte du boka in ett gig åt mig och Jocke på Leffes i sommar då? Ja, det borde vi kunna lösa. Det är bara kontakt. Jag snackar med PG. Då kör vi. Okej, jag får säga det här också då. Jag spelade i någon sorts coverband för back in the days. Och vi spelade ändå ett par gånger på Hotel Tillesand. Och Gessler var kollad på oss 2 gånger. Jag har varit och kollat på honom en gång när han spelar. Så att jag har plus statistik på Per Gessler. Det är min enda merit egentligen. Och med det rundar vi av. Stort tack. Det greppas sådana halmstrån ifrån Göteborgs håll just nu. Så in i helvete. Ta det. Men du, Erik, fan vad fint att få ringa och prata med dig. Stort lycka till här nu i nästa match. Ja, tack så mycket. Det var kul att få prata med också. Hälsa gubbarna. Och framförallt Sven. Ja, glöm inte att ge honom något här. Nej, ge honom något. Slag bash. Ja, kämpa klubben nu. Kom igen nu, Erik. Ja, tack. Ha det bra. Ha det bra. Tja, tja. Tja. Vad sa du och garvot, Kalle? Alltså, en otrolig kommentar. Det strömmar ju faktiskt in nya tittare och sådär. Glöm inte att prenumerera. Klicka på tummen upp och hoppa in i chatten. Ja, men det här är alltså uppenbarligen en kille som inte riktigt har sett oss innan. Och han skriver att jag hade en bild i huvudet av hur jag trodde att Josip Ladan såg ut. Tänkte att han skulle se ut lite som Hanif Bali. Blev besviken. Du får låta skägget gå liksom. Ja, verkligen. Alltså. Ja, att jag skulle se ut som Hanif Bali. Det vill säga 1,55 lång och ha bara liksom jättebra hårfäste. Ja. Det är ju tvärtom. Tvärtom, ja. Vad tyckte du säga, Jocke?
Det var om vi skulle ta det här nu. Nej, men kör på det, kör på det, det är väl lika bra. Ja. Nej, jag var, det var bara så här, nu när solen börjar skina lite, det blir lite vårkänslor. Har ni sett bilderna på Spångberg och Wilbacher i linnekavaj på Lejontrappan? Jag kan ju avslöja då att när de gjorde det här photoshootet för MQ som är sponsor till oss, som vi tackar hemskt mycket, så var det 2+, höll jag på att säga. Men det var grader, jag menar, i luften, va? Det var nog 2- till och med snöstorm, var det? Ja, de såg riktigt jävla frusna ut när de kom tillbaka. Men vilka bilder! Alltså, har ni sett? Jag har sett. Alltså, ja, de som har missat det här, det är årets bild på August Spångberg i de här glasögonen och linnekostym. Snyggare har han aldrig varit. Jag har den i taket hemma. Bra, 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 bra. Sa ingen någonsin. Jo då. Jo, nej, men så att jag tycker att vi kan ta med oss det. Gå in och liksom hitta de bilderna. Hitta inspiration. Och om det är nu så att man också vill köpa lite kläder, för det kommer mycket tillfällen där man måste vara lite fin nu i vår och sommar, så under utvalt av Toto, bara en sån sak, på MQs hemsida, så hittar ni det som har plockats ut av framförallt Spångberg och Wilbacher, väl? Ja, det är det ju. Och sen så har vi en kod som vanligt, Toto20, då får man 20% på MQs egna varumärken, vilka det nu är. Precis. Så att kolla in det, och så stort tack till MQ, alltså, som hjälper oss att göra Tuttosvenskan. Verkligen, verkligen. Precis, verkligen. Precis. Och det är ju inte slut där. Det finns ju ännu mer fantastiska grejer på gång. Vi har ju i stolt samarbete med ATG, så kommer det då varje fredag en Tuttotrippel. Både det, men också då ATGs flaggskepp Big Nine. Där det är tanken då att vi ska köra inför varje helgomgång ett litet kombinationsspel lett av Marcus Tapper i då stor kamp med Tutto Live Weekend-duon Robin Bylund och Thomas Wilbacher. Och jag vet ju av erfarenhet att Tapper är ett orakel på de här sakerna, och han har en väldigt positiv streak just nu, så att man ska kunna köpa in sig på en liten andel där hos ATG. Det fina är ju också att det inte är bara i Premier League eller bara i La Liga eller bara i Italien. Precis. Som man hamnar på de här, är det Albin och Leffe mot Rotherham. Albin och Leffe mot Rotherham. Nu är Jocke riktigt ute och cyklar. Det finns en anledning till att jag är en match man hade velat se. Eller inte. Nej, men så att de plockar upp de bästa matcherna som inte kommer till liksom sluddet där nere. Precis, sluddet. Och det fina med Big Nine också är ju att det är inte bara liksom ett kryss två som man är van vid från andra sammanhang, utan det är även över slash under som finns som alternativ. Och för att man ska då kunna sätta ihop en kupong och för att ta del av den här potten, så krävs det också att man sätter båda, det vill säga resultat eller utgång i matchen samt då över eller under 2,5 mål. Tuttotrippen kommer att presenteras senare i veckan, och då är det i kamp mot Bylund och Wilbacher i Tutto Live Weekend. Regler och villkor gäller. Man ska vara 18 år för att spela, och har man problem så är det stödlinjen.se som gäller. Nu ska vi snart ringa Arnor Sigurdsson. Innan det, Musko, så vill jag höra vad du har att säga om samtalet med Ahlstrand. Harmonisk verkar han vara. Ja, men alltså, jag blir ju... Vilken fin kille. Ja, en fin fattar kille. På jorden. Ja, alltså otroligt. Och det är liksom Halmstad för mig på något sätt. En fin kille från liksom landet och kommer in och lyckas i lokala laget. Utan att vara tråkig också. Ja, ja, verkligen. Det var gött snack bara. Verkligen. Kändes som en polare liksom, som har ringt upp. Men han är ju egen produkt och har varit med sen liksom, fick väl sitt avlagskontrakt 2019 någonstans. Ja, har varit med närmare sig 100 matcher tror jag, i Halmstad. Nog... Eller om han kanske till och med har passerat. Nej, jag tror att det är nog snart han har dem, ja. Hur högt håller honom? Han är ändå bara 21. Jättehögt. Och som han pratade om förra året i Superettan, så var han väldigt... han liksom gjorde vad ska man säga? Han gjorde på kort tid väldigt stora avtryck. Han var ändå bänkspelare i början. Och sen så kom han in och var lika given som typ Antig. Typ. Och har bara fortsatt med det resten. Jag tycker han har varit briljant i alla våra matcher. Men för oss som inte har sett honom en säsong i Superettan... Är det här en spelare som ska göra massa mål och assist och grejer? Eller har det varit en, du vet, en tidig formtopp och sådär? Eller är tanken att så här, han ska leverera poäng i det här laget? Ja, assist har det varit. Inte okay. Så mycket mål faktiskt. Han har mest varit assistkille liksom. Mm. Och förra året så hade vi Alexander Johansson som gjorde massor med mål. Där han liksom mycket förarbete på det och liksom huserat rätt mycket på kanten. Inte gått in så mycket. Han har ju en bra vänsterfot liksom.
Men det verkar som att han och Haglund har hittat något i år, att han får bryta in mer. Och, så nu förväntar man ju sig att han ska vara och hjälpa till att göra våra mål också. Fint. Vad är snabb kod? Han har ju enligt statistiken då sedan 2019, 103. Han har 103. Han har passerat han nyss. Ja, alltså. Jag var inne och kikade någon där som 98, men de är alltid lite sena på att uppdatera. Jag tyckte det var kul ändå att det var någon som frågade. I alla fall Haglund hade ätit honom en fri roll. Ja. Magnus Haglund delar inte ut några fria roller. Ja, det var ju som jag sa första gången här. Att det bara, första gången man hör HBK, Haglund och fri roll. Man bara, det här är liksom... Nej, nu har det brunnit någonstans. Det är arkivex. Nej, men det är därför det känns ju lite nytt ändå. Och jag tycker Ahlstrand, han är ett väldigt bra face för HBK och vad de är just nu. Ganska spännande och ganska mycket ungt i det. Ja, och det laget fortsätter ju komma. Så det känns som att varje gång man tittar på Halmstad så är det alltid någon jävla 21-åring som gör mål och assist och hur spännande som helst. Ja, och lite som du pratade om där, Josip, just att det går ner i leden. Alltså våra U21 och U19 och alla U-lagen går ju skitbra liksom. Och trots att man då, man tänker unga spelare idag, det ska vara allt annat än 4-4-2. Det ska vara teknik och flärd och snabbhet och en helt annan typ av fotboll. Men man lyckas, alltså den bilden och den, det tillvägagångssättet som HBK ändå har slussar upp. Vet du vad man har lyckats med? Klubbidentitet. Exakt. Det är inte så spretigt, utan Nej. Det är en röd tråd och så jobbar man så här. Det här är Halmstad. Alla våra klubbar har röda trådar, men det som jag tycker är så... Eller? Ja, beroende på vem man frågar, men just i den biten att man slår sig för bröstet och akademiverksamhet och hela den grejen. Men att HBK på det sättet i de här tiderna vi ändå är i, och att det ändå är en annan typ av fotboll som förespråkas som modern och framåtsträvande idag, att HBK skiter i vilket, gör sin grej och ändå lyckas. Men också är stolta över det, vill jag säga. Verkligen. Sen ska man också säga att när man är en lite mindre klubb så kan man ju göra så och ha follow through i det. Det hade nog inte funkat i AIK eller Blåvitt till exempel. Att köra på den linjen. Ja, vi åkte ur ett år. Vi kommer tillbaka. Man kan ha en uthållighet och ett tålamod med det. Och det ger ju frukt. Och det är egentligen så en klubb ska skötas. Du, en sista fråga innan vi ringer Arnor. För nu har det varit två matcher hemma mot storlag där HBK har haft typ 30% i boll. Vunnit båda två. Relativt komfortabelt. Mm. Det var en match på också gräs borta mot Degerfors som är tilltänkt liksom bottenkonkurrent. Mm. 3-1 torsk. Är ett sånt HBK man ska förvänta sig att när ni är underdog och står i underläge, då kan ni slå vem som helst, men när det är ett lag där er tanken är att så här, här kanske HBK måste framåt lite grann och måste spela lite mer, då kommer ni få problem. Och det har varit så jättelänge tycker jag med HBK. HBK är lite som landslaget, det har jag pratat om många gånger, att det är så här mot dem riktigt bra motstånd. 4-4-2. Ja, exakt. Och vi gör en bra match för att då är vi inte liksom, vi gör jobbet, men mot Degerfors så är det de tre poängen vi ska ta. Och jag tycker att vi, just i den matchen så tycker jag en spelare som Dr. Phil som gör väldigt mycket bra många matcher där är för nonchalant. Alexander Johansson springer runt och gör inte hemjobbet. Och det är så vi underskattar sämre lag. Tyvärr gör vi det. Eller sämre lag, de som vi ska vara hyfsat nära i alla fall. Och jag tror att du är något på spåren. Det kommer vara ett sånt HBK vi ser i år. Med andra ord, goda chanser till 3 nya poäng då. När Kalmar kommer, som förväntas ha mycket boll och all favoritskap är på Kalmar. Och... Ja, med min analytiska hjärna så är det lite så vi kommer se det faktiskt i år. Och sen är det alltid nice att kunna vara typ Stockholmsstödarna från västkusten. Och, det förstår jag att du inte har någonting emot. Och sådär. Men samma när vi liksom nu med Göteborg och Malmö och sådär. Vi har ofta solida matcher mot bättre motstånd och det är liksom, det är en sanning. Vi lyfter på luren och ringer till men kanske seriens bästa spelare, Arnor Sigurdsson. Där uppe igen i alla fall. Topp 3 minst. Kanske seriens snyggaste också. Får nog säga att han är bäst just nu i alla fall. Kiese Thelin har ett bra målsnitt också, men det är väl de två emot. Arnor Sigurdsson, hur är läget? Ja, det är bra, tack. Det är bra. Härligt. Vill du får göra som du gjorde i den längre intervjun vi hade med dig. Svara på engelska om du är mer bekväm med det. Du får välja. Nej, jag försöker göra det bästa på svenska. Härligt. Du, vi började väl i matchen senast, Värnamo. Det var en tuff match, men ni vann till slut relativt komfortabelt. Ja, det var ingen bra match. De hade ju mycket boll, men skapade inte så mycket chanser. Jag tror vi får svara ganska bra, och sen gör vi ju två mål. Det var en sån match som jag tror i fjol hade vi alltså släppt in mål. Och slutat 2-2, så jag tror vi visar att vi har tagit ett steg
fram emot på det sättet. Vi har ju haft Marcus Tapper här i Toto-svenskan ofta. Vi har pratat om just den där förändringen ni har gjort från i somras egentligen när du kom in. Att ni var Norrköping 2022 var ett lag som släppte in typ mest mål utav alla sista 10 minuterna, och det var ett tecken på ett så här dåligt psyke eller ja, men man saknar det där vinnarskallen som krävs. Hur mycket av det har Glenn tjatat om här under våren? Just det här mentala och det psykiska? Nej, jättemycket skulle jag säga. Som du sa, vi släppte in jag vet inte hur många mål i slutet av matcher i förra året, och det ska inte hända. Sen nu visar vi att det är inte så längre, att vi är mer stabila. Som du sa, det är mer vinnarskalle, och Glenn har kommit, alltså jobbat jättemycket på det där. Så ja, jag tycker som jag sa, vi har tagit ett steg fram emot när det kommer på alltså hur kompakta vi är och vi jobbar för varandra. Liksom. Arnold, jag tänkte på de unga spelarna som har kommit in. Victor Lind har väl kanske varit den som har varit mest uppmärksammad för sina offensiva kvaliteter och har verkligen tagit för sig i Allsvenskan. Tänk även på Baggesen, Kelly som kommer in. Alltså liksom, Jesper Ceesay, för att inte tala om någon som går och gör den matchen mot det motståndet med så tajt in på. Vad tycker du att de här har bidragit med och hur har de kommit in i Glens tänk att spela fotboll? Nej, jag tycker de har alla visat hur bra de är. Som vi sa, Victor Lind är ju jättebra spelare. Och sen fick vi ju Jesper Ceesay som är... Ja, han har spelat nu sedan han började mot AIK och sen mot Värnamo. Han har varit fantastisk och han är fantastisk också på träningen. Men sen var det Backesen som han kom in och hade inte ens spelat på seniornivå. Och sen spelar hon matcher och visar att det ser ut som att han har spelat 10 år. Och det alltså, jag spelar vänsterkant och han vänsterback, så jag jobbar ju mycket med honom. Så det är han som jag tycker har visat, eller ja, surprised kan man säga, mest. Du, för egen del då, det blev 2 mål senast. Hur överraskad blev du över det första? Att bollen bara dimper ner på fötterna? Nej, vi hade sett Värnamo innan och vi såg hur deras målvakt spelar. Han kommer ju mycket ut och chansar ganska mycket. Så nej, jag sätter ju press, men ja, det var inte förväntat att jag fick bollen där. Hinner man tänker du redan innan han ska nicka att fan, den här, han kan nog nicka den här rakt på mig? Nej, alltså inte den där situationen. Då tänkte jag inte så. Jag tänkte alltså han kommer nicka den bara bort liksom, eller inte till mig, alltså jag står ju till höger av honom. Men sen nickar han till höger, då bara sätta in den. Fortsätter ju med ett mål till, vilket gör att du håller ditt snitt från förra hösten med ja, men i snitt minst 1 poäng per match. Det är ett jävla snitt att ha i den här serien. Det är inte många som har det snittet. Vad säger du själv om att poängen bara fortsätter ticka in? Nej, det är såklart bra för mig och det ger mig mycket, mitt självförtroende med, men jag säger så, alltså jag kommer alltid börja med att jobba hårt och jobba för mina lagkamrater, och sen vet jag att de kommer göra detsamma till mig, och när det händer då får jag göra mina grejer och spela min match som är att göra mål och assist. Vad känner du annars kring eran start då? Snacket runt Peking har ju varit väldigt mycket liksom, ja, men vi måste stabilisera oss, och Tapper har ju varit inne på att så här, en placering runt 7, 8, 9 där någonstans är okej. Okay. Med tanke på förra året och sådär, du var inte med under våren, men hur viktigt skulle du säga att det var för dig att få den här starten med 7 pinnar på 3 första? Nej, det är jätteviktigt, och som du sa, ju, förra året det var katastrof kan man säga. Vi var ju 12 och det ska inte hända för IFK Norrköping verkligen. Men att börja med 7 poäng efter 3 matcher, det ger oss mycket. Också för våra självförtroende att spela våra match och följa vårt system. Liksom. Men jag fattar ju att snacket har varit 7-9 eller något sånt efter i fjol. Hur mycket tror du ni kan överraska? Komma ännu högre? Nej, jag tror det viktigaste för oss nu är att sätta ihop bra presentationer. Det var, alltså, förra året vann vi mot Hammarby 4-1 och sen var det 1-1 mot Varberg nästa match. Så det är lite alltså, stabilitet som vi måste
hitta. Och jag tror vi har visat det redan efter tre matcher att även fast vi hade gjort fantastiska matcher. Jo, AIK var ju väldigt bra match, men sen mot Värnamo då spelar vi ingen fantastisk match, men ändå tar vi tre poäng som är viktigt. Malmö borta väntar i nästa match. Det går väl inte att få ett tuffare test just nu? Nej, de ser jävligt bra ut tycker jag. Deras nya tränare och deras nya idea. Det ser bra ut. De har ju tagit 9 poäng. Så det är viktigt. Men det är också viktigt att vi går dit och tror på oss själva. Att vi kan ju gå dit och vinna. Det är inte att vara rätta liksom. Vad förväntar du dig för matchbild nere i Malmö, Arne? Nej, vi vet ju att de har mycket boll och de kontrollerar matcherna ganska ofta. Men sen när vi får liga när det är kontringsläge. Och vi måste använda våra kvalitet. Också vara stabila och vinna dueller. Det kommer vara ett krig där nere. Just, du nämner krig här i slutet. Att det blir med Jocke som hade sin lilla hang-up här på Anders Christiansen och i halva Malmö som alltid omringar domaren och sådär. Du är ju också känd för att ha temperament och vilja ta diskussioner och sådär. Tror du att det kan bli liksom en match i matchen? Kanske inte mellan dig och AC, men mellan dig, AC och domaren för att se vem som håller nivån högst? Ja, det kan det absolut vara, men... Som jag säger, alltså, som AC, han är ju vinnarskalle och han kommer göra allt för att vinna och så är jag med. Så ofta blir det, som du sa, en match i matchen. Min känsla är ju att du är bra på att tända till lite extra i de här borta matcherna mot storlag. Du var extremt bra mot AIK när det var 30 plus 1000 på Friends. Det kommer väl vara mer eller mindre slutsålt nere i Malmö nu. Det känns som att du gillar den miljön, du trivs i den. Ja, jag älskar att spela såna matcher. Som mot AIK borta, det är fantastiskt. Alltså 30 000, det är bara hatten av liksom. Och det samma mot Malmö. Det är ju, kommer vara också, som du sa, slutsel där. Och nej, det ger mig energi och jag hoppas det kommer ge alla i mitt låg energi på måndag. Det känns som att du inte har någonting emot heller att de börjar bua lite mot just dig. Liksom. Att du gillar det liksom, ja, med fokuset lite grann. Att så här, vara lite ja mot alla. Liksom. Ja, alltså det är ju inte meningen, men så blir det ibland. Det är bara min spelstil liksom. Tips till Malmö-supportrarna då, gör en hyllningsramsa istället till det hade varit sjukt. De börjar jubla. Då blir han helt ur balans och psykad. Nej, den ultimata psykningen är ju när spiken ropar upp Arnor, så tror alla att det är Tröjsta som ska vi applådera lite, så är det Sigurdsson som ställer om lite så. Det var ju en sån situation mot AIK förra året ju på eran hemmaplan ju, där AIK-publiken blandade ihop dig och Aid. Ja, just det. Ja, där måste ju Aid blivit helt förvånad. Så har jag gjort? Vad har jag? Varför bor han ut mig för? Märklig situation. Men du, för din del då? Du sitter ju på ett låneavtal fram till sommaren. Hur mycket tänker man på sånt nu när det börjar närma sig liksom någon form av beslut? Nej, jag försöker tänka alltså inte så mycket på det. Det är klart att det börjar närma sig och då är det närmare att man behöver ta beslut. Men just nu är det bara jag njuter av här. Det är konstiga grejer som händer i världen och som man vet aldrig riktigt, så det är en konstig situation också för mig med Ryssland och FIFA, vad de kommer göra. Så nej, jag älskar att vara här och spela i Allsvenskan. Jag tror de har tagit bra steg fram emot sen jag var här sist på många sätt. Det måste ju finnas några erbjudanden när du gör den alltså i säsongsinledningen och du håller den kvaliteten i Allsvenskan. Det måste ju finnas erbjudanden från större ligor också än Allsvenskan nu. Ja, jo, så är det ju. När man presenterar då kommer det finnas intresse. Men just nu har jag inte pratat så mycket med mina agenter. Jag sa det om, alltså jag vill fokusera och presentera nu i början. Och sen kommer vi prata när det börjar närma sig nu i slutet av april och början i maj. Så just nu är det bara match mot Malmö på måndag. Kommer, eller finns det någon situation där, alltså ponera att vi närmar oss ett datum där ett beslut måste tas. IFK Norrköping ligger tvåa i serien. Betyder det någonting när man tar ett sånt här beslut, eller är det lite
saksamma. Du kan ändå lämna med liksom, du kan lämna med att säga hej, jag lämnar när vi ligger tvåa, jag har gjort mitt här, kolla vart vi var för ett år sedan. Men det kanske också finns någonting som gör att man lockas av att stanna kvar om man har guldchanser och sådana grejer. Ja, ju såklart. Om det går bra, då är det ju enklare att säga att det är enklare för mig att stanna. Men ändå, då får vi se verkligen om vi är tia eller etta. Då i slutet kommer det inte spela så mycket roll. Om vi ligger tia, då vill ju hjälpa dem att alltså, göra ännu bättre. Men ja, som jag sa, det är inte mycket som jag kan säga just nu. Så, ja. Nej, jag avslutar det lite, Arnor, med utlandsflyttare och tankar. Jag kan meddela att mitt lag, Hajduk Split, behöver en vänsterytter ganska akut just nu. Så att om du är sugen och vill flytta och titta på havet i 3 år framöver med någon liten klausul där, så ska du nog kunna ordna det. Fråga Katja Niklic, han vet. Nej, men jag spelade med Nikola Vlasic i CSKA Moskva som spelar nu med Torino. Gick till West Ham. Han är ju från Split och han sa till mig att alltså, du måste gå dit. Jag tror han pratade bara om vacation liksom, inte kanske. Exakt. Jag har ett bättre förslag, Annas. Jag hörde när du var med i längre intervjun hos oss att Napoli var sugna en gång i tiden. Det är ett rimligare alternativ för Arnor Sigurdsson än att åka ner och spela i något Hajduk Split. Du, avslutande då, så har ju faktiskt våran kära Norrköpingsvän Marcus Tapper varit lite bitter på Norrköping-publiken. Att säga, fan, det borde vara ännu fler att titta på oss. Framförallt nu när det går så bra. Känner du likadant att säga, hej, klacken är fylld, men vart är sitt plats? Ja, alltså, vi vill ju ha som flesta på plats. Så det är klart att de, alltså, även fast de inte är, det är inte fullt, och då kommer de hjälpa oss alltså jättemycket som för varje lag. Men kurvan och stödet på Platinum Cars Arena, det är ju alltid fantastiskt. Men nu går det ju bra, så jag hoppas vi kommer se fler. Härligt. Har ni något mer här från studion? Annars tycker jag att vi tackar Arnor och önskar honom stort, stort lycka till nere mot Malmö. Allt minus det, Arnor. Josip håller inte med. Vi andra önskar dig stort lycka till nere mot Malmö. Tack för att du fick ringa. Tack. Ha det fint. Tja, tja. Samma. På tal om harmonisk. Mm-hmm. Lätt att må bra just nu som Arnor Sigurdsson med 3 mål på 3 matcher. 2 i tabellen. Det var inte många som trodde inför säsongen. Nej, tyvärr också. Helt omöjligt att tycka illa om. Ja, tyvärr. Tyvärr. Alltså, den detaljkänsliga kanske noterade, som jag. Mm. Jag blev mycket glad. Inte sett på länge. Dubbla David Beckham. Ja, dubbla bling, ja. Dubbla bling. Och bär upp det. Bär upp det, ja. Alltså, det finns liksom inget... det har man inte sett på länge. Nej, det har man inte sett på länge. Jag gillar också att han förväxlade presentera och prestera. Det, han sa, det var också... Ja, men jag har presenterat läget här. Okej. Okay. Jag gillar ändå det. Alltså, jag älskar ju Arnor. Det är vissa Norrköping-supporter som tror att jag har någonting emot honom. Tvärtom. En av de spelare emot sådana laget som jag älskar allra mest. Just för att jag känner igen mig att jag var likadan när jag var yngre. Ah. Fast in i bandet. Du hade fast också, ja, absolut. Du hade också dubbla. Dubbla bling fanns. Mittbena fanns. Yeah. Tofs och hårband fanns absolut också. Så att jag och Arnor. Och jag var också totalt överlägsen min serie. Och utlandsproffs. Så att jag menar, det är så många bock som jag och Arnor bara checkar av. Känner vi liksom som, det här är brodern jag aldrig, min tvillingbror. Svenskans Arnor Sigurdsson. Kan leva med den benämningen. Kan absolut. Vet ni vad jag också var? Fruktansvärt bra på att filma. Ja. Där var jag också riktigt stark. Det känns också som att du var inne i domarens ansikte en del. Otroligt ofta. Det är därför du inte klagar när jag försvarar AC. Utan du förstår AC till 1000%. Förstår AC till 1000%. Förstår Arnor ännu mer. För att är det någon som inte hade kunnat bära upp 2 bling? Så är det AC. Ja, 100%. Det hade han inte klarat. Det är inte en chans. Nej, men med Arnor, med, alltså den totala harmonin. Men dels att han, liksom, han och Glenn och Totte, framförallt om man ska prata liksom ledande figur, Oskar Jansson i viss mån också, att de har hittat något gemensamt språk efter förra säsongen och pratat ut och synkat och förstått att nu är det... Sannolikt isländska. Ja, prata isländska också. Så. Nej, men att hitta den synken och att göra det de har gjort på sån tid och liksom... De prestationerna, och framförallt alltså när vi pratar om harmoni, att Arnor vet att det här är en utlandsflytt om några veckor och det är inga som helst konstigheter och det är totalt... Frågan är bara vart. Exakt. Och det säger han ju också, att det spelar ingen roll om vi ligger 2 eller 10. Alltså det... Anbud saknas ej. Nej. Det som var roligt tycker jag är att inför Allsvenskan starta så singlade vi ut 4 lag som var extremt svårplacerade. Där vi också sa att 2 lag kommer typ harva lite grann.
ett lag kommer överraska positivt och ett lag kommer choka rejält. De fyra lagen var Bayern, AIK, Blåvitt och Peking. Mm. Tre omgångar in så stämmer ju teorin ganska bra att Blåvitt, rejäl choke. AIK, Bayern, ja men harvande, mm. men absolut åt mer negativa hållet för båda två. Peking överraskar positivt. Astrologen Kristoffer Svanemar. Nej, men det, jag tror att det här var en gemensam spaning vi hade i något program. Du kommer att känna dig trött på morgonen. Horoskopkungen. Nu är han bitter, Jocke Harnes. Nu är han bitter. Nu är det men taggarna. Däremot, ut. Om AC kommer med två dubbelbling, då faller till och med jag. AC för övrigt gäst i Tuttosvenskan på fredag. Gäst på fredag. Det är många som är gäster på fredag. Då ska vi också snacka med Jensen. Tidigt i programmet ringer vi AC. Det blir intressant att se om man har något svar då. Vi kan väl ta upp vissa av dina frågor du har. Hur är det att ha blå reggskylt och de här grejerna? Om man själv upplever det, utnyttjar han det? Precis, var ställer han bilen? Ja, exakt. Vart parkerar han? Har han någon utanför Malmös träningsanläggning som man bara ger nycklarna till kanske? Och vi sätter mig i karantän i avsnittet då. Du ska nog inte vara med i avsnittet. Absolut inte. Nej. För allas trevnad. jag är ju för övrigt satt i karantän även idag, fast jag blev skickad hit istället till Göteborg eftersom det görs en intervju. I Göteborg. Det görs en intervju i Göteborg som släpps på söndag. Mm. Blir den väldigt, kanske spelas in as we speak tror precis. Jag. Precis. Mm. Och där var jag persona non grata. Så kan ni räkna ut själva vart i Göteborg den gick. Ja, exakt. Det var ganska lätt att lista ut. Det var inte på KG. Fan, vi glömde ju fråga. Du tog ju till och med upp det. Vi borde ju frågat om brandlarmet som var på Pekings arena. De är glödheta nu. Du visade mig och så gick det in genom ett öra och ut genom ett annat. Han fick det. De har fått den här eldemojin där nere så mycket så att det började brinna. Exakt. För fan vad svagt. Men ni kör ju mycket emoji i BB-podd. Så vi har ju liksom emojin ständigt närvarande. Vårt betygssystem va? Geten, elden och broren kan man få. För att spelarna själva ska kunna fatta vad det är för betyg. och bara lite, för det är så de jobbar. De fattar inte det här med typ plus. Nej, utan det finns ett skämt om att emojin precis har nått västkusten här va? Ja, det finns det. Finns det. Ja. På tal om skämt. Alltså, jag fattar inte vad ni snackar om. Vad är emojin? Halmstad 10 år efter. Parentes och skola och sånt. Exakt. Ja, precis, och vi kan precis upptäckt bengaliska eldar på Örjans vall. För den sakens skull kan vi också fastslå att Halmstad inte är en del av västkusten. Eller? Nej, det är... Fråga Mix Diskeryd. Låt Musko besvara det. Västkusten slutar väl vid Göteborg? Nej, men alltså, det här gjorde typ ont på riktigt. Nej, ska vi ta Mix Diskeryd som referens? Go Västkusten. Helsingborg innan han spelade där och tyckte att det var kul stark. Att Blåvitt vann. Det var ju... Go Västkusten. Så att, ja, du har mig på bakom. Ja, men för mig slutar ju Västkusten innan Göteborg. Det är där. Det går ju där. Varberg. Ja, men typ Kungsbacka. Jag är från Onsala. Vad blir det sen? Sen blir det Bohuslän. Och det är ju det som där är marker jag aldrig rör mig, så jag liksom jag är bortglömd. Inte jag heller. Jag är bortglömd redan från start. Då är inte jättebra. Här är svagt segment. Svagt. På tal om svagt chatten, vad säger de? Har de några åsikter eller att komma med? Har de skött sig idag? De frågar om det är Tapper och Spången som är väg på intervju, men de sköter sig. Det är inte Tapper och Spången, det är Tapper och Tappel och Kalander är som gör den intervjun. Och Mr. X. Ja, så då kan ni lista ut, om ni inte kunde det innan så kan ni ganska lätt lista ut nu vilken klubb vi ska till. Får vi se vem vi sätter vid micken. Sen frågar fenomenala användarnamnet Samurai Farai. Vad håller chatten på för lag i kenyanska Premier League? Själv är jag svag för Kakamega Homeboys. Ja, kan man vara. Kan jag fråga så här, du har ju The Great där som, apropå chatten, som är någon sorts admin sjukt nog. Ja. Har du möjlighet att blocka honom? För att han skickade ju nämligen en sån här trött AC-bild till mig på DM. The Great. Blocka honom för resten av avsnittet. Tusker i min klubb. Det är därifrån Henry Meja kommer. Så Tusker Football Club. Det är mitt gäng i Kenya. Är Collins också från Tusker? Nej, nej, han kom från något annat blå och vitt lag. Tusker är ju svartgula. Ja, det är gult. De noll poäng på tre matcher. Ja, gissningsvis. Svag start för Tusker. De är ganska bra. Hade du något mer därifrån eller? Är de lika svaga i vanlig ordning? De skriver geografitutt och har lite jobb att göra va? Har de definitivt att göra. Vad händer mer i veckan då? Vi är tillbaka igen på fredag med ett nytt avsnitt. Då har vi Fredde Arnesson på plats ju. Det nämnde jag i inledningen. Då ska vi snacka lite Djurgården som fan low key med tanke på spelschemat väl är ganska kraftigt underkända. Alltså Halmstad borta, Sirius borta, BP hemma. Fyra poäng på de tre matcherna.
Det är alltså tre lag som alla tre typ har benämnt som ganska tydliga nedflyttningskandidater. Ja. Ett lag har man redan räknat ur, BP. Mm. Det gjorde alla redan på förhand. Sirius och Halmstad har ju också av förklarliga skäl nämnt som nedflyttningskandidater. Djurgården har tillsammans med Häcken varit typ den tydligaste guldkandidaten eller guldfavoriten. Pratas det för lite om att det är uruselt poängmässigt för Djurgården? Ja, men de lever väl uppenbarligen kvar lite sega Europaben och tidig formtopp och alla möjliga olika parametrar där. Men den formtoppen var ju i september. Ja, men det ska spelas. Det är tidigt. Det är Poznan borta och det är Europa. Och ja, men det var ju ingen formtopp. Det var 0-4 totalt. Nej, men 10 miljoner oxtokiga djur och planera liksom träningsläger och två-tre träningsmatcher varav en mot BP. Rent av en baksmälla från förra året på något sätt. Lite grann. Ja, det var också roligt. Igår i Toto Live när vi körde watchalong på Champions League så ringde vi Freddy Arnesson och så ställde ju Thomas den raka frågan. Följer du fotbollen något? Och då svarar alltså Freddy: ja, vi vann ju mot Modo nyss. Det kanske är det som är grejen, att inte prata så mycket om det. Att det är hockeyfokus nu hos Diffen. Ja. Är det det? Oh, det kanske är det. För att det, alltså, de räddas väl lite grann också av att det har gått så jävla dåligt i två raka för AIK. Att Blåvitt står på noll poäng och noll gjorda. Bayern är där också. Ja, och Bayern har haft kvartssamtal och hela den grejen. Det gör ju att det inte pratas lika mycket om Djurgården. Vad är det för bild som skickas runt mig? Jag ser en stor pushnotis här från Sportbladet. Här är Andreas Granqvists nya lyxköp, villa i Marbella för 34 miljoner kronor. Och med den lilla tillägget, se bilder. Oj, ska gå in och... Visst fan är det Olof Möller och gänget vill ha just nu. Visst var det precis det de behövde. 700 kvadrat för 34 millar. Vet ni vad, jag tror Helsingborg-supporterna hellre hade sett Andreas Granqvist ta gigget som studioexpert än det där. Alltså den villan... Och stå och prata om Helsingborg veckan efter. Den villan hade ju vunnit Superettan liksom. Jag läser skåpat det. Sönder Superettan. Ja. Villan som är på 700 kvadrat inhyser 700 alltså. Kvadrat? Ja. Just vad ska han göra på 700 kvadrat? Det är alltså sju sovrum, egen hiss, biorum, vinkällare, gym, jacuzzi och bar på taket. Otroligt överskattade egen hiss. Verkligen. Helt onödigt. Men då går vi ut på med en hälsning till Olof Möller. Men jag hinner vi med en avmyggning eller så? Vem ska du mygga av nu? Jag behöver bli nervös. Nej, det är inte någon som ska myggas av. Okay. Nej, men så här då. Jag har en pushnotis på Twitter. Så får ni själva liksom räkna ut och försöka gissa. Vad är det här som jag vill mygga av? Mm-hmm. Det har med Ondrejka att göra här då. Okej. Okay. Miljonregn för Landskrona Boys efter Elfsborgs försäljning av Jakob Ondrejka. Det är miljonregn du vill. Ja, det är miljonregn. Jag måste sluta med bara för att de får typ 1,5 miljon i någon sorts här utbildningsbidrag. Det är liksom inga pengar idag heller. Nej, alltså för att det ska vara ett miljonregn. Ska vi sätta en standard för vad det är, lägsta summa? 10 miljoner? Eller 20 miljoner? Knappt ett regn, 10 miljoner. Nej, det är ändå ett regn. Mm. Du är en jävla skur i så fall. Alltså, lokal skur. Ja. Alltså, 10 miljoner är en lokal skur. Ja, precis. Vad är ett riktigt jävla miljon? Ja, men 20. 20, men det är lägsta gränsen. Och vet du vad du också ska klassa som regn? Ja. Det är ju när du får dem på det sättet. Alltså det är inte ens en Landskrona-spelare. Utan så här, man kan inte skriva miljonregn över Elfsborg. Nej, för det skvätter bara lite på Landskrona. Ja, liksom. Miljonskvätt på Landskrona. Det har vi köpt. Miljonskvätt. Miljonskvätt. Ja, miljonskvätt på Landskrona efter Ondrejkas övergång. Miljonskvätt och Svanor Sigurdsson. Ja. Svanor, ja, men det ska jag leva med. Han gillar ju det också. Ja. Nej, men så... Kolla, jävla brett leende. Har vi inte sett på hela säsongen. Derby smile. Svanor. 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 Ja, nej, men kan vi inte bara sluta med miljonregn? För att man ska få lov att använda uttrycket miljonregn så måste det fan med vara ett riktigt jävla miljonregn. Man måste kunna ta de pengarna och singla ner över kansliet eller jo, planen. Det här gillar ju inte Malmö att höra egentligen. Mm. Men när Slagge går från liksom Inter till Barca för 500 miljoner och Malmö får
25 millar från ingenstans. Mm. Det är ett miljonregn över Malmö för Zlatans flytt. För de har inte gjort det särskilt mycket de senaste 10 åren för Slagge. Och så drar han och så bara, oj, klirrar det till. Kom en swish här i Daniel Anderssons. För då blir det också effekten att meteorologerna kan ju aldrig förutspå det här regnet. Utan det kommer liksom från blixt från klar himmel. Då blir det mer av ett regn. Ja, men då är det, ja, exakt. Men är det blixt, då är det miljonchock över Malmö. Ja, ja. Hade varit ett populärt medieord också. Men miljoner regn, då ska det ska fan vara över 20. Men man får inte glömma att i Landskrona är ju 1,5 miljon. Det är ju typ 20 miljoner. Är det det då? Ja, det är typ det. Är det det då? Alltså de kan betala, med den summan så kan de betala truppens löner i 2 månader. Alltså det är inte... Ja, fast i... Ja, nej, kanske inte. Men i Malmö så är väl truppens löner miljon, i 2 månader ganska miljon hög. Fjärt. Hade det varit på Malmö ifall det kom 1,5 miljon. Det är Sven Materialans. Alltså, använd det här uttrycket med stor försiktighet och, ja, och ansvar och här, i fortsättningen. Ska ni börja jobba liksom meteorologiska termer? Ja. Det finns fler grejer än regn. Mm. Det finns skvätt, det finns lokal skur. Det finns liksom jättemycket att jobba med. Och i Blåvitt så jobbar vi med monsunregn. Ja, exakt, nu. Exakt. Eller ja, men fan vad fint. Vad gör du? Väder Tutto, tacka för sig. Relativt stark. Det tycker jag ändå. Bättre än geografi. Ja, nederbörds Tutto sitter. Jag får inte bakläxa på min avmyggning. Nej, det får du inte. Den var faktiskt ganska bra. Den var bra. Ganska bra. Eller hur, Josip? Ja, tack ska du ha, Svanor Sigurdsson, för det. Nu vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag dra till frisören som man gör och fan skjuta in 2 bling. Komma hit på fredag med dubbelbling. Jobbiga är med hörlurarna då. Då måste jag börja jobba så liksom, ja, så att folk ser blinget. Som benan också. Som någon sorts jävla DJ. Ja, exakt. Ska börja köra den. Och så dubbelbling. Ja, ja. Kommer lilla hästsvansen också? Nej, men kanske lilla blonderingen. Blekare lite bara. Nilsson, stäng av det här. Kanske börja jobba lite brun utan sol. Vad tror ni om det? Hörrni, tack för att ni har tittat och lyssnat och allt på alla sätt som ni följer oss. Underbart är det att vi är igång, eller hur, Jocke? Fan vad kul det är med fotboll. Visst är det, jag kunde inte börjat bättre. Hörrni, ring en kompis och berätta att Tuttosvenskan är fan det bästa programmet att lyssna på om man vill höra om allsvenskan, eller hur? Så är det, följ oss på alla sociala medier. Glöm inte ni som tittar på YouTube att prenumerera och klicka på tummen upp och hela det där. Vi fortsätter att växla upp. Vi hörs igen på fredag. Hej då allihopa. Vad fan?